Facebook-frågan idag har vi Jesper Fast. Det är vår nya lilla intervjuhörna här, Jesper. Du inviger den faktiskt. Har du någon favorit bland alla tröjorna här? Jag har inte hunnit kolla på dem än, men det tycker jag ser bra ut. Du, vi har fått in massa frågor till dig på Facebook, på V71s Facebook-sida, och vi kommer gå igenom några av dem nu. Och vi börjar med en Marcus som undrar om du är helt återställd efter skadan som du hade förra året och om vi kommer få se en blixtrande Jesper Fast nästa säsong. Ja, det skulle man väl kunna säga. Jag är väl lite kvar med rörligt sånt här, men det ska, när sommaren är slut ska inte vara några problem. Så det får vi hoppas på. Det är många, bland annat Jocke, som undrar varför du har nummer 18 på ryggen. Jag vet faktiskt inte. Jag fick den när jag kom upp första året och sen tycker jag det har passat mig. Så det. Jag har inget bra svar på det. Ingen speciell historia bakom? Nej, det var inte. Liam undrar vad du tränade mest på när du var liten. Ja, det var mest... bara hockey. Vi körde hockey på vintern och sen var det ju street hockey på sommaren, så det var mycket, bara, mycket lek. Elinor undrar hur det kommer sig att du valde just ishockey som idrott? Nej, men det är pappa spelar hockey och mamma spelar bandy, så det var ju skridskorna som förde samman där. Du föll på skridskor nästan? Ja, jag skulle kunna säga så. Daniel undrar om du någon gång under en match var tvungen att åka byta för att gå på toaletten? Nej, det är om jag var liten någon gång kanske, men inte vad jag kan komma ihåg. Det är inte speciellt vanligt i seniorhockey. Det händer väl vissa kanske, men inte övrigt. Filip undrar vilken spelare i elitserien som är jobbigast att möta. Ja, det är väl någon som fullföljer hela tiden, men det får se, kanske blir Welch eller Raheem nästa år kanske. Gamla HV-lärarna. Ja. Du, Nils undrar, vem är den största legenden i HV71 som du ser det? Ja, vad ska jag svara där? Jag hejade inte på när jag var liten, men så jag är inte så jättebra, men största legenden. Ja, det är väl Johan Davidsson, får jag säga. Bra svar. Nadja undrar vad du tycker om hemstaden Nässjö. Ja, det är en mysig liten stad. Så det är bara positivt. Så. Hänger du ofta där? Nej, inte så jättemycket längre. Det blir att man åker hem till familjen ibland. Christian undrar hur du motiverar dig en grå måndag. En grå måndag? Ja, det är väl bara upp och träna som alla andra måndagar. Det är bara att ta tjuren i hornen. Ja. Marco undrar, vad tycker du är viktigast för alla ungdomar som tränar hockey att tänka på under sin uppväxt och under sin pågående karriär? Nej, men det är väl alltid att ha kul och tycka om det man gör. Så man åker med hela livet om det skulle bli så. Torbjörn undrar vad du har för flex på klubban? Jag kör ju rätt korta klubbar, så jag har 77 flex. Va? Hur är det? Liksom, är det mjukt eller hårt? Eller hur är det? Ja, den är ju rätt mjuk från början, men med tanke på att köra ett kort så blir den lite hårdare. Emily undrar om du kommer gå med i Twitter framöver? Ja, kanske. Du lurar lite på det. Ja, jag vet inte, jag har inte fastnat riktigt för den, men det får jag se. Det är populärt annars i laget. Ja, det är ju det. Många twittrar och det är kul att höra lite vad de skriver, men jag vet inte om det är för mig. Henke undrar vilken spelare som du såg upp till när du var liten. Nej, men det var ju Foppa, Sudden och Alfredsson och de här. Så det är väl den trion som är högst på listan. Erik undrar vilket lag som är skönast att spöa. Ja, nu skulle det kännas bäst att spöa Färjestad igen. Får vi få lite revansch där. Peter undrar, var det tungt att inte komma med till årets VM? Både och. Jag hade ju inte ens en tanke på att få komma med landslaget från början efter skada och allt sånt här. Men sen kom jag ändå så pass långt, så det är klart det är lite tråkigt var det. Men jag hade ju absolut inga tankar på att komma med från första början. Så det är jag ändå nöjd med vad som hände efter skadan. Så det.
Charlie undrar, vem i HV ska man ha extra koll på till kommande säsong? Ja, jag tror det kan bli någon av de yngre, både jag var ju Lilletörn, vi har Dyken och Strandberg, de här nya som kommer upp, så det, de kan nog få en bra säsong. Tycker de har tränat bra under sommaren och jag har varit med, så det kan bli intressant. Mm. Patrik undrar, när kommer du tillbaks till Nässjö HC? Ja, det är väl tveksamt om det sker, men jag ska väl aldrig säga aldrig. Nej. Roland undrar, vem som är din favoritspelare i NHL? Ja, jag vet inte om jag har alla delar. Alfredsson har jag haft sen innan. Om han nu kommer, annars har jag inte direkt någon. Kanske någon i Rangers? Ja, de eller finns några bra spelare också. Så det. Mm. Max undrar, vilken pizza som du gillar mest? Ja, då ska jag vara den största. Det är ju Tre Kronor. Den heter med kebabkött och strips och sallad och allting på. Så det. Det är väl den. Ja. William undrar, vem som du umgås mest i laget med? Ja, men det är väl de yngre. Både ja, Törnberg och Williamson, de här som man har hängt med sen innan. Mm. Julius undrar, vem som du helst spelar tillsammans med i HV71? Ja, det är rätt många, men jag tyckte det funkar rätt bra med Jason och Jesse de som förra säsongen. Så får bli dem. Mm. Patrik undrar vad du har för förväntningar på den kommande säsongen? Nej, men självklart att ska ta revansch och ja, försöka vinna. Det är väl målet. Mm. Vem är den roligaste spelaren i HV71? Det är ganska många som undrar det. Ja, de alla har väl svarat liket. Så det ja, han är jätteskön, så vi tycker ändå Sebastian Dyk från Malmö har rätt glimten i ögat han också, så det, nej, det är väl, det är många, men de två eller de jag kommer på just nu. Kristoffer undrar, den här är trolig, glass eller öl? Ja, får jag kombinera de två då. Sista frågan, Gustav undrar, hur har du blivit så snabb på skridskorna? Har du något speciellt knep sådär? Nej, jag vet faktiskt inte. Det är bara att vara med på sommarträningen och ge hjärnet. Sen ja, ska ha lite tur också. Hård träning ligger bakom allt det där. Ja, det får vi säga. Mm. Härligt Jesper. Det var några av alla de frågorna som har kommit in till vår Facebook-sida. Jag tänkte att du får skicka bollen vidare. Har du någon sån önskespelare som du vill se i Facebook-frågan nästa gång i HVTV? Jag får lite betänkt i det. Karlsson kan det? Ja, det kan vara ett bra alternativ. Han kör på. Nu la jag dig i din mun, men ja, men det var precis som jag tänkte på, tror jag. Så det blir jättebra. Då kör vi William Karlsson nästa gång. Blir kanon det. Ja.